Ja, en okänd rånare och en treåring. Det är strålande. Vad fan håller Gundal på med? Ja, flyktbilen var en Peugeot. Vit. Mm. Modell 79. Ja. Rånaren. Va? I Vanadislunden. Vänta lite. Vad är det? Ta honom. Jag ringer upp dig. Vad tror du jag har sysslat med de här dagarna? Spela Fia. Vi ska hitta Dragan som är livsfarlig. Och skjutit en person och säkert kommer skjuta ännu fler om vi inte klipper han. Er jävla kioskamatör kommer i andra hand. Inte nu längre. Nu måste ni ta honom. Ja, fint. Ge mig 3000 extra personal så ska vi greja det på 5 sekunder. Hur dags begicks rånet i Vanadislunden? Mellan 7:45 och 8:00. Och mordet mellan 7 och 8. Ja. Vad förstår du att snacka om sånt som vi vet allihop för? Jag försöker övertyga mig själv. Om vad då? Om att rånaren eventuellt kan ha sett flickan. Och kanske också den som tog livet av henne. Är du med? Ta honom. Använd källarna. Jag tror inte jag har försökt det. Var han än befinner sig. Antingen han finns på Kanarieöarna eller sitter och trycker i någon gegga kvart på Söder. Använd varenda kontakt vi har i undervärlden. Använd tv, radio. Gör vad fan som helst. Men ta den där killen. Jag tror inte jag vet att begripa det där själv. Bra, Gunnar. Martin, jag var på universitetet och fick se den här kurskatalogen. Jag kände igen det där namnet, Susanne Grassman. Jag läste några artiklar om det. Ja, det kan ju vara något. Vad fan gör vi? Ja, jag vet inte. Hjälp att vi har jävligt bråttom. Grassman. One possibility is that there has always been and probably will always be a certain percent of what we call disorganized or chaotic behavior in any population group. On the other hand, there is without any doubt a variable degree of organized behavior which in itself is influenced by the structure of the society we live in. Sit down. When it comes to straightforward schizophrenic paranoics, these we find in groups of people with disorganized or chaotic behavior patterns. Any questions? Allting beror på att de där jävla straffen är så löjliga. Ja, visst fan är det. Offentlig lynchning. Ja, för helvete. Det är tråkigt att behöva säga det, men mördar man och våldtar småflickor. Där går gränsen. Så. Offentlig avrättning skulle vara. Visa upp det i tv. Tack. Ja, men fan, det är för jävligt. Alltså. Man undrar vad fan snuten håller på med. När hade du tänkt bli polischef då? Jag har lånat den där. Skulle vi fika eller? Kacken för fan. Vad lär man sig något om livet? På biblioteket eller Surbrunnsgatan?
Skulle du inte ha någon tidning? Det står ju där med fan ingenting. Eller? Kan du ge den till mig då? Vänta, jag ska bara bläddra lite. Jag tar bilagan. Ni snutar va? Nu så. Jag känner igen dig. Ja. Och varför skaffar oss den här? Dragan. Dragan. Ni letar ju efter honom. Jävla skithögen. Ja. Jag vet var han finns. Du, om det är någon belöning som du är ute efter så kan jag tala om att det finns ingen. Jag skiter i stålar. Jag känner nog i helvete mer än du förresten. Ja, på fittan. Ett sånt ord till, jag går med dig. Psst. Sätt dig ner. Inte ett fritt land kanske? Snälla du, sätt dig ner. Vet du var Dragan finns? Ja. Här bredvid. Luntmakargatan 69. Är han där nu? Ja. Vad står det på dörren? Mitt namn. Vad står det på dörren? Simonsson. Hur många trappor? En. Och hur stor är lägenheten? Två rum och kokvrå. Hur många fönster? Tre. Mot gården? Nej, det är sjöutsikt. Är han ensam? Nej. Det är uppfattat, Johansson. Meddelar när ni är på plats. Ja, det är uppfattat. Det är klart. Victorin, kom. Victorin här, kom. Hur går det med trapphuset? Kom. Strax. Det är uppfattat. Klart slut. Jag har beställt fram två helikoptrar och kommer här inom 20 sekunder. Johansson, det är jävla bra idé att dra in det här gänget. Det är rena Kuwaitkriget. Vadå, du menar att jag inte skulle ringa? Jag vet att det är svårt. Men jag vill att du prövar en gång till. Försök att minnas hur han såg ut. Dragan? Var det han? Lystring. 3 minuter till gå. Ja, Victorin här. Det är uppladdat. Ja, Johansson här, det är uppfattat. Berlin här, vi har uppfattat. Ja, det är spärrat. Ja, uppfattat. Var är Malmö någonstans? Ja, han är väl där uppe. Var då? Ja, på taket. Okej. Okay. Tala med honom. Det är en kvinna som gisslan är beväpnad i tänderna där inne. Ja, men just det därför. Tyst. Vi går in här som helst. Han är kanske vårt enda vittne till mordet i Vanadislunden. Jag måste ha honom levande. Tyst, man. Orten bort. Jag kan inte ta ansvar för någon självmordsaktion. Ja, men för Guds skull, lyssna på mig. Dragan är vårt vittne. Han är kanske vår enda chans att få ett signalement på flickmördaren. Kom. Titta där. Fattar du? Låt oss sköta det här, va? Vi måste för helvete ha honom levande. Inte sönderskjuter av en hel polisarmé. Det finns inget alternativ. Men låt mig få försöka. Vi väntar.
Vi väntar. Vi avbryter. Jag upprepar. Vi avbryter. Vad fan gör vi nu? Ge mig 10 minuter. Jag ska gå in och tala med honom. Hur skulle det gå till här, du tänkte? Ringa på dörren och be honom öppna? Nej. Vi har nyckel. Vi går in nu. Ta på dig kläderna, om du har några. Och du med! Vem är du? Lisbeth Karlström. Vilka är ni? Polisen. Hur länge har du känt den där mannen? I 2 timmar och 20 minuter. Jag mötte honom i parken. Inte har du mycket att visa för damerna heller. Vad är det han har gjort? Sexualdåre. Vad är det som händer? Fråga inte mig. Ropa på Beck. Martin Beck. Kom. Beck, kom. Beck, kom. Martin Beck, kom. Han svarar inte. De har faktiskt 2 minuter på sig. Vi går in nu. Victorin, kom. Man, för helvete! Stoppa mannen innan det blir blodbad.
Ska vi tala lite då? Inte vi. Vadå? Inte med dig. Jag vill inte snacka med dig. Vem vill du snacka med då? Med han som tog mig. Det är långt. Hämta gummal. Gunnar! Han vill just bara prata med dig. Dragan vill snacka med dig. Jaha. Det var du som tog mig. Ja, vad är det med det då? Det är ingenting som jag är stolt över. Det är mitt jobb att bura in kräk som du. Om en vecka har jag glömt bort dig. Nu är det några detaljer som vi är intresserade av innan vi tar itu med resten av flykten och vad du hittade på då. Vi vet att du befann dig i Vanadislunden på kvällen, fredag, förra veckan. Ja. Yeah. Och där begick du ett överfall omkring klockan 8 på kioskinnehaverskan Hildur Magnusson. Hur dags kom du till parken? Håll käften! Passade jävligt noga. Jag kan ju informera dig om att Hildur Magnusson ligger i koma. Hjärnblödning, sönderslagen käke, 4 tänder, krossat näsben. Hur mycket stålar fick du tag på? 1500? Eller var det kanske till och med upp på 2000? Men släppte hon inte väskan, hä? Det begicks ett mord medan du var i parken. Får talas om det? Jag har läst om det. Och? Det var inte jag. Jag svär! Såg du den där flickan? Såg du henne? Jag trodde. Vadå? I lekparken. I den förvattentornet. I alla fall var det en yngre dag. Och vad gjorde hon? Hon grinjade. Ensam? Ja, ensam. Jag har tänkt på det här. Det måste ha varit den här våta. Hon var alltså kvar på lekplatsen klockan 7:30. Men hon var inte kvar där en halvtimme senare när du slog ner Hilde Magnusson. Nej. Och vad hade du för under den tiden? Höll uppsikt. Så jag kunde se folk som kom från Bäckehallen. Vad såg du för några? Folk som kom och gick. En 5-6 stycken. En polisbil svängde förbi. En gubbe med hund. Jag följde efter honom en stund. När då? Mellan 7:30 och 7:45. Var det alla? Var det alla? Jag vet inte. Försök nog minnas för helvete. Ja. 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 Sen såg jag en till. En som kom från... andra hållet.
När såg du honom? Strax efter det att... när han låg på marken. Varför släppte han inte väskan bara? Samtidigt som du misshandlar Hilder Magnus som medvetslös så ser du alltså en man komma från det andra hållet. Från Sveavägen till. Och du ser honom tydligt. Med bakåtstruket hår och inte så lång näsa. Jo, förresten. Så här? Ja. Hon är förstår. Tror jag. Var han ljusårig? Ja. Hur gammal kunde han vara? Mellan 30 och 35. Kanske 35. Pappa, sen du är. Vi har köpt en pizza åt dig. Nej, jag åt ute. Och sen är Kalle här. Han sover här natt i Okliva. Mm. Jag trodde du började sluta röka. Nej, men det har jag. Det är Kalle som har börjat igen. Det här är doktor Susanne Grassman från Berlin. Hon är psykiatriker och beteendeforskare. Just nu gästföreläsare vid Stockholms universitet. Doktor Grassman har tagit del av forskningsresultat från FBI. Som vi kan ha nytta av i vårt fortsatta spaningsarbete. Mm. Thank you. Well, good day. Well, when it comes to serial killers, which we can assume is what we are dealing with here, then we can divide the killers into two categories, organized
and disorganized, which is also known as chaotic. When one examines when, how, and where the murder was committed, and what the scene of the crime looks like, it is generally possible to place the murderer in one of these two categories. That is to say, organized or chaotic, which represent two different personality types. The chaotic is an introvert and retiring, a lone wolf. If he has a job, it is usually low status. He finds it difficult to keep order around himself or cope with daily routines. The violence can erupt suddenly without apparent warning. Has been planned in his fantasy a long time. This is why the chaotic type is generally not known to the police and therefore difficult to find. Anything wrong? No. It's very, very interesting. In contrast to the chaotic serial killer, the organized serial killer is outgoing, intelligent, often a real troublemaker who has been hitting out at everything around him for as long as he can remember. And unlike the chaotic type, he carefully plans his crimes. Okej, det kanske finns två olika typer av seriemördare. Hur fan hjälper du mig? Imorgon slår den där galningen till i nästa park. Spelar det då för roll vilken kategori han tillhör? Det handlar väl om att veta hur man ska leta efter honom. Ja, hur fan då? Kolla upp alla ensamstående som inte gillar att dammsuga. Jävla skitprat. Men du, allt som är nytt måste inte vara skitprat. Nej, men en jävla massa. Har vi verkligen släppt Dragan helt och hållet nu då? Skulle ju för fan lika väl kunna vara han som någon annan. Han var ju bevisligen på platsen. Jo, men han är ju inte den kaotiska typen. Nej, men nu börjar han också. Hur fan vet du det? Har du tältat med honom? Vad är det här? Är det kött eller fisk? Du, den här tjejen som var med Dragan, vore inte idé att kolla upp henne? Hallå? Vad i helvete gör du här? Vad fan bryter alltid in på? Faktiskt. Jag ringde, dörren stod öppen. Jag ringde faktiskt. Jaha, vad fan vill du nu då? Jag är 25 år, jag pluggar konst på universitetet. Jag är ogift, ostraffad. Tisdag så råkar jag ragga upp snubben. Ja, nu var det faktiskt inte det. Men jag har redan berättat för dina kompisar att jag inte visste vem man var. Jag har ju fan aldrig träffat honom förr. Du visste ju inte att han var den där Dragan eller vad fan. Miloslav Dragan heter han. Du, jag misstänker inte dig för någonting. Jag skulle bara vilja ställa några frågor. Vill du ha kaffe? Ja, tack. Egentligen skulle jag vilja prata med dig om en sak som jag tror att du vet någonting om. Mm-hmm. Skulle det vara? Hur var han? Dragan. Sexuellt alltså. Hörru, jag brukar faktiskt inte recensera killar jag är tillsammans med. Ja, nu är det väl så att Dragan kanske inte bara är en våldsman. I fredags för en vecka sedan så var han bevisligen i Vanadislunden samtidigt som en 10-årig flicka blev våldtagen och mördad. Jaha. Jag visste inte det. Så vitt jag kan bedöma så var han fullständigt normal.
Nästan för normal. Hur då? Om man gör det så sällan som jag gör det så vill man ha lite mer en rutin. Var det han som tog kontakt med dig? Nej, tvärtom. Jag hade tagit med mig kursböckerna ner till parken. Jag brukar göra så. Ibland för att få lite omväxling. Såg jag honom där. Snygg. Verkar trevlig. Det var liksom inget onormalt med honom. Från början var han inte ens intresserad. Men jag såg till att han blev det. Du tar vissa risker då. Jag vet. Snygg. Hej då. It's a pity I was not immediately shown the scene of the crime. It can make quite a difference. But much indicates he lives in the immediate neighborhood. Of the two categories, I would say he is without a doubt the chaotic type. The crime was committed on an impulse, with all the obvious risks of getting caught.